stormig ovärldsnatt 1847. Den föräldralöse pojken skickades mellan olika barnhem och olika fosterhem och han behandlas orättvist vart han än kommer. En dag får han nog och rymmer till stan där han möter många faror och utmaningar. Oliver levde i en annan tid och ett annat samhälle. Men hur skulle en föräldralös pojkes liv se ut idag? Och hur blir det i framtiden? Jaha, varför smörade du så mycket för korn i förut idag då? Jag har inte smörat. Nähä. Var du där i hallen då? Kan jag gå på den här mattan? Sluta! Varför skiter jag skor? Men sluta då! Jag såg det. Ja, men ja, visst. Ja,
Ja, jag är ju här nu så det går ju jättebra. Vet du vart det ligger någonstans då? Ja, precis. Ja, men då ses vi snart. Utmärkt. Ja. Han var i närheten och kommer förbi på en gång. Ja, vad bra. Varsågod och sitt. Ta för dig. Tackar. Nej. Vad är det här? Makaroner. Det måste vara Oliver. Denna unge. Åh! Ja, hur många ungar är det ni har nu för tiden? Ja, de är 4 stycken. 4 stycken? Ja, det är ju en del att sköta om när man är själv. Ja, men i gruppen leder vi minst det dubbla. Så pass. Hur kan det komma sig då att ni inte jobbar? Nej, det är väl ingen som vill ha någon som passar upp massa ungar hela tiden. De förstår inte sitt eget bästa, de där kararna. Kan det vara Sourberry, tror jag? Jag vet ju inte riktigt om jag har råd att fostra en till. Ja, men som du vet, när det gäller pengar så kommer det ju givetvis en fast ersättning varje månad som täcker alla kostnader och mer därtill. Och mer därtill. Och mer därtill. Mm. Hur kan du ha en titt på honom här? Ja. Oliver! Oliver! Kom hit! Så, jag har inte tid med det här. Ja, han är välfostrad och stark för sin storlek. Jag kommer inte ihåg det. Snäll och stilig. En riktig prydnad för det här barnhemmet. Nej, ser allt bra klen ut. Klen? Jag vet inte det. Ser det från den positiva sidan. En klen orkar inte göra så mycket jävelskap. Nej. Så, ge dig iväg. Så, ut med dig. Ja, en sån där blek och ynklig varelse skulle visserligen kunna göra nytta i begravningstågen. Gå längst fram och gråta, etc. Men det blir ju bara vid barnbegravningar då, så vissa begränsningar kommer ju. Som ni säger. Ja, kom hem till mig och pojken imorgon då. Utmärkt. En snabb signatur här bara, så här kom. Härmed övertar jag ansvar och babba. Toppen! Ett nöje att göra affärer med dig. Då kommer jag hem till dig med pojken imorgon då. Låter bra. I 8-tiden kanske? Adjö! Ja, men det gick riktigt bra. Riktigt bra. Men då kommer jag förbi imorgon och hämta pojken. Ja, men gör så. Hej då. Hej. Var så dum i huvudet. Vad ska vi med en till skitunge till? Vad har vi nog med munnen mätta? Har vi inte det? Ja, men... Han kan vara bra för affärerna, min duva. Åh, affärerna. De som dör, de dör väl ändå. Döden kan ju varken du eller jag råda över. Ja, men... Här är jag nu med pojken. Vi ska inte ha någon skitunge som springer omkring och ställer till det här inte. Affär är affär, fru Sourberry, och ställa till det är inte tal om. Han ska arbeta hårt. Vårt arbete är bästa uppfostran. Se bara på mig, jag har arbetat hårt sedan jag var hans ålder, och mig blev det i alla fall folk av. Snurra runt. Jag snurrar runt. Han ser klen ut. Orkar en sån här arbeta. Han växer.
Sourberry, han växer. På vår bekostnad, ja. Men på tal om kostnad så får ni fast ersättning varje månad som täcker alla kostnader och mer därtill. Och det här har jag redan tagit med er man. Precis, precis. Min man. Min man bestämmer alltid allting och jag får inte vara med. Jag är så lätt på det. Här är kontraktet. Ifyllt och klart. Pojken är från och med nu ert ansvar. Adjö. Charlotte! Charlotte! Oh, vi måste väl ge han någonting att äta. Det blev resten kvar till middagen. Ja, sova, det får du göra med de här kisterna. Det finns ingen annan plats kvar för dig. Ja, bäst du sover ordentligt förresten, för du ska upp tidigt. Imorgon mitt och jag rätt för det kostar. Se så han vräker i sig. Åh! Oh! Vad äter du för något då? Hallå, hör du dåligt eller? Vad heter du för något? Va? Heter inte du någonting eller? Nej, heter Oliver. Du, hur dum får man vara? Du bäddar en kista för imorgon ska du banna mig för att veta att du lever. Kistan i fosterbarns kräk. Här kommer jag väl lite frukt.
jag också få frukost? För när? Nu måste skynda dig att äta för du ska passa butiken idag. Passa butiken? Jo du, där ser du vem de har förtroende för. Sådana som du kommer aldrig att få det förtroende. Sanna min ord, du kommer hamna på kåken. Hur mår morsan din då? Hon är död. Tala inte om henne. Kom och gör mig lite te, Noah. Det är så kallt ute, jag vill inte att det ska bli för kyl. Han säger att jag inte får prata med hans morsa. Nej, men gör inte det då. Men hur dog hon då? Av bröstet, hjärta, en av äldre dom för mig. Men nu räcker det. Tala inget mer om henne. Det är bäst för dig själv. Bäst för mig själv? Är du oförskämd i fosterbarnskräk? Hör du, det gör oss alla ont som dog. Men du måste ju få veta vem hon egentligen var. En usel slampa. Så de har någon lika bra som dog. Kanske har de ramlat på kåken. Eller elektriska stolen. Nej! Men vad gör du? Är du dum i huvudet eller? Vad håller du på med? Han är ju kvar! Vad håller ni på med? Jag vill inte mörda någon! Men nu går vi. Jag är den här gubben. Och du, ditt godåga. Aj! Aj! Nej! Jo! Nej! Han är så klen i halen. Eller hur? Men vad är det som händer? Ja, det är din skitunge som har ställt till det igen. För att du ställer väldigt ditt fel. Hallå, var är kistan? Känner du igen min röst? Ja. Skäms du inte? Nej. Här ger jag dig ett hem. Och det här är tacken. Ja, det var just en snygg figur. Han talade illa om min mor. Aj, sen då, förtjänar allt han sa lite till. Ja, det var en himla tur att jag har hittat tid i alla fall. Men vet annars vad han ska ha gjort? Nu börjar det igen. Ta inte åt dig äran för allt sånt här. Jag har faktiskt en ton. Så, Charlotte, ta hand om honom. Du, jag faktiskt försökte vara snäll mot dig, var lite trevlig. Men nu är det banne med slut på det. Det är ingen mening att ha här. Jag rymmer. Hej! Hur är det med dig då? Jag är hungrig.
och trött. Vi har ont i fötterna. Vi har gått i evigheter. Har du gått i evigheter? Ja. Ja, men det lät ju inget vidare. Vi lär oss alldeles gå oss av. Är du rullar? Ja.
Till oss är alla välkomna. Hur? Se till att du håller på någonting att sitta på. Ge lite korv och något att dricka. Ja. Yeah. Oj, vad många sjalar du har. Ja, det är en fin samling. Jag räknar dem precis allihopa innan de ska i tvätten. Slå ner, Robert. Ligg upp där ska du se att du somnar gott ikväll. Ja, nu har vi något tillräckligt. Så grejer vi snabbt ner sjalar till tvätt. Det är fina bruder. En tryggad ålderdom, det ska alla ha. Fina bruder. Thank you.
se rika människor gå fram på stan. För om du ser en sådan figur, bered dig på en riktig affär. Jag vet hur man gör en god affär. Håll ögonen öppna efter det där. De mörker in här och silver och kust. Aldrig köpt, jag känner någon skuld. Men sitter där du inte slitsar jag sådana avsnungar. Låt se vad vi går för, visa mig stil. Rika människor, fattiga blir. Vi nu har lärt oss att vi kan. Att vi är riktigt förlut, en som enas för dagen. Ja, det var ni ungar! Ja, det är fina miljöer. Ni vet hur slitsen ska las ni. Yeah.
fingrarna fick han din på stan. Att allt är serverat som kakor och te. Affärerna går i den här så förbi. Är det fattiga ni vill förbli? Så titta och lär. Titta och lär. Titta och lär. Titta och lär. Den där boken,
Precis. Ja. Och den har han betalat för. Nej, det har han inte gjort. Jo, Ni är just det rätt att anklaga en pojke för stöld. Lämna tillbaka boken, eller betala den genast. Annars är det nog att ni ska följa med på stationen. Den här killen kan ju inte handla. Han ser för ynt ut. Adjö. Ja, alltså... Jag ber om ursäkt, det var ju absolut inte meningen att få med mig den här. Mitt under all uppståndelse så bara födde den med. Det var absolut inte det. Det är lugnt, det är ingen fara. Ja, jag antar att jag är skyldig dig en ursäkt också då. Jag antar att jag förhastade mig. Jag önskar det fanns något jag kunde göra för ett gottgörande. Kanske bjuda på lite mat? Ja. Ja, men absolut. Du får inte följa med mig ändå. Jag tror min fru håller på att laga en utmärkt potatisgratäng. Jag vet inte riktigt vad det var till, men jag skulle tro att det är någonting som har med kött att göra. Thank you.
du dig bättre nu? Ja. Du är väl hungrig, eller hur? Nej. Nej, precis som väntat, Katrin, han är inte hungrig. Men du känner väl dig sömnig, eller hur? Nej. Nej, inte sömnig och inte törstig heller, kan jag tänka. Jo, törstig är jag. Precis som väntat, Katrin. Det är naturligt att han är törstig. Ge honom lite te, och låt oss bröd utan smör. Han kan ju vara laktosintolerant. Men se till att han inte är för varm och inte för kallt heller, så kommer då det här att gå bra. Varsågod och sitt. Nu är ni snabbt på lilla ätan här. Jag kan inte se någon skillnad mellan pojkar och pojkar.
Jag känner bara till två sorter. Det är biffansikten och mjölansikten. Jaha. Och vilken sort tillhör Oliver? Mjölansikterna såklart. Ja, en bekant till mig har ett biffansikte där hemma. Och det är en vedervärdig sak. Kloder runt ansikten med röda kinder och glasögon. Och kropp som hotar att spränga varenda söm i kostymen. Och en röst som en lotsad tik som en varg. Jag vet precis hur sådana smugglare. Det stämmer inte alls på Oliver dock. Så honom behöver du inte oroa dig för. Nej, men vet. Mjölansikterna kan ju vara värre. Jag känner inget sådant sen tidigare. Räkna med alla värdesaker på. Nej, men där kommer ju Katrin och Oliver med konjak och muffins. Tack så mycket. Är det din muffins? Jag vet du vad Oliver, du kan ju ta det där själv. Jag känner mig tillräckligt tillfredsställd med min konjak. Är det säkert? Absolut, ta den där. Tack så mycket. Det är ingenting att tacka för. När ska vi få höra den otroliga berättelsen om Oliver Twists äventyr? Imorgon bitti faktiskt. Oliver, om du har lust att komma upp till mig imorgon 10 så kan vi ta oss vid om vad som har hänt dig som riktigt är klara. Ja, jag kommer då. Det är bra. Goda blocket där. Ja, verkligen. Vem är det som är uppe? Det är frugan. Så? Ja. Karl, jag kunde köpa mer. Ja, men kan du inte springa och köpa lite då? Jag står och lagar mat. Ja, men så skicka Oliver då. Men jag är helt galen. Pojken är ju inte frisk. Han klarar det säkert. Ja, men snälla, jag kan väl få gå. Ja, känner du äntligen att du orkar det? Ja, jag orkar. Ja, min plånbok är ju stulen. Katrin, har du några små pengar på dig? Jag har 500 i köket. Greenwick, har du en 20 kanske? Som den där får ta. Nej, du. Oliver, för mig Katrin så får du 500 kronor så tar du med dig växeln tillbaka. Affären ligger alldeles utanför dörren. Och så ser vi den lite längre på gatan. Då syns vi igen om 10 minuter. Ja, jag är tillbaka om 10 minuter. Ja. Är du säker på att han kommer tillbaka? Givetvis. Är inte du? Nej, det är jag inte. Den där pojken, han har just fått nya kläder. Och så fick han en 500 också. Ja, det är väl klart som tusen att han sticker iväg med allting. Alltså kommer han sitta där och flina med sitt mjölansikte. Nu kan jag sätta mig huvudet i pant på. Jag får väl höra imorgon hur det var med Oliver Twist och hans ärlighet. Nej, det har väl blivit dags att halta hem. Ja, om man överlever driven av en bananskal förstås. Jag följde dig personligen i dörren så jag kan supa bort alla bananskal ifrån bron. Jag ska ha betalt för. Det är bäst för det att jag fixar grejerna.
Tycker du att det väl av på sistone? Ja, ja, allt är klart och din andel är precis här. Är det allt det här? Ja, ja, varenda krona. Inte så att du har svårt att bara se den, men... Nej, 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 jag lovar oss väl. Titta där nu. Här har ni honom. Har vi fan om kvartan? Men välkommen tillbaka! Nej, så kom in! Vart är Charlie någonstans? Kolla på honom! Kolla! Det är verkligen lätt! Alltså, det är skrattretande! Oh, vilken kvalitetsmundering! Åh, känner man på tyget! Ja, han har blivit en riktig knappsnobb! Vad roligt att du har blivit så fin, Oliver. Vill du ens ge en ny kostym så du inte förstör hela stassen? Men, varför har du inte skrivit sms och sagt att du ska komma? Då har du allt på middagen färdig. Nämen, nämen! Pengarna är mina. Nej, min vän. Kom då, ja, men du kan ju klara kavajen. Tror inte du förstår det? Jag ska ha de där pengarna! Annars tar jag grabben, fattar du det? Du ska inte tro att jag och Nancy inte har annat för oss än att springa och leta ut mina jävla ungar om man kommer bort. Pengarna ska jag ha! Och du kan ju ta kavajen. Och passar det inte så kan du väl sälja det. Ni kan behålla mig! Men lämna tillbaka kavajen och pengarna! Annars kan man tro att jag stulit dem! Pojken har rätt, han kommer faktiskt tro att han har stulit dem. Hjälp! Vad fan! Alltså, du tänkte smita. Du sitter med kvinnor, vi är det bästa här nu, va? Ska välja dem! Men säg vad han var! Då får pojken tillbaka vad vi kan begära! Om du inte låter han vara, då ska jag märka dig! Sen kommer han hamna i fängelse för den sakens skull! Ja, du är just rätt person att vara människovänlig, va? Du är just rätt person att vara vän till den lilla skiten! Ja, det är jag! Jag hade hellre fallit död ner på gatan än att föra honom tillbaka hit till er! Från och med ikväll är han en tjuv, en lögnaktig skurk! Räck inte det för det här monstret! Ska jag slå ihjäl honom också? Hör du! Passa dig jävligt noga! Håll käften, jävla gubbar! Oh,
silver, oj, vilka rikedomar. Det kommer inte bli så enkelt som ni tänkt oss. Då har det inte blivit tillräckligt planerat. Såna här jobb gör man inifrån. Ja, så brukar det vara. Men i det här fallet så går det inte. Vadå går inte? Alla människor har ett pris. Det är klart det kommer att ta tjänstefolk. För nu när jag har kollat och fått reda på att tjänstefolket har jobbat hos den gamla kärringen i över 20 år. Och så har han mutat med lite pengar och det vet. Det vore kanske värt 100% extra ifall han gjorde jobbet i säkerhet utifrån. Ja, visst, visst. Bara bli av. Det är bara att köra igång när du känner att du är redo. Ja, vi var där igår kväll. Klättrar vi murarna. På natten är huset som ett jävla fängelse. Men det finns ett ställe man kan ta sig in på. Vart då? Men du ska inte veta mer än nödvändigt. Som du vill, min vän. Behöver du någon annan hjälp än filuren? Nej, det är fan. Ja, i och för sig. En liten grabb. Inte för stor, en spinkig mamma. Ja, du kan ju ta Oliver. Det är på tiden att han bör förtjäna sitt levebröd. Och förresten tror han är pålitlig. Han törs nog inte annat. Han är spinkig nog. Ja, det värsta är att han har hållit sitt våld om han skulle rymma igen. Men om han har varit med om ett inbrott, då sitter han i samma båt som oss. Och då är ju fördelen helt på våran sida, vilket är klart mycket bättre än att vi skulle behöva röja undan han, eller hur? När tror du planeringen är klar? Ja, natten efter övermorgon, då ska allt vara klart. Bra, bra. Då ringer månsken. Har du bestämt hur du ska transportera silvret? Jag bryr inte, alltså. Ja, det är lika bra att jag kommer och hämtar grabben imorgon. På så sätt kan jag hålla koll på honom, så är risken min mat att klantar inte. Nej, jag skickar någon och hämtar grabben imorgon. Oliver! Jag ska skicka iväg dig med Bill Sykes idag. Du menar vi inte stanna där för alltid? Nej, vi vill inte förlora dig. Det är bara så att han behöver lite hjälp med några saker. Han kommer berätta allting när tiden är mogen. Bill som har skickat dig. Ja. Är du vaken, Oliver? Ja. Det är dags att gå nu. Måste jag följa med Nancy? Ja, men när Oliver vet att du måste. Jag har räddat dig från misshandel en gång och jag gör det nu igen. Du vet, de som egentligen skulle hämtat dig hade varit jäkligt hårt hämtat. Och jag har lovat dem att du ska hålla dig tyst och lugn. Och om du inte är det, då skadar de både dig och mig. Ja, fan vad stryk för räcket. Du måste ju förstå att om det fanns någonting jag kunde göra för att hjälpa dig så är det klart att jag skulle göra det. Men jag har inte den makten. Kom nu. Thank you.
igen då för helvete! Gå då! Måste jag göra det här? Ja, det måste du! Det är när du ska göra det! Du går in i en lugga, gå upp för trappen och lunch i området. Så går du fan till när du är klar. Gå! Hör du ljudet? Vadå? Det är någon här. Du bara inbillar dig. Jag skulle vara här i bussen. Jag kanske. Du letar där bort istället, jag är här. Men guys, det är ingen här. Skit i det här. Okej, då har du rätt. Du är bara en gren som står på väggen. Det var det djuret igen. Fena, vad ska vi göra? Hämta i värld. Jag kom snart underfund med att det inte går läran i yrket. Han är inte som de andra ungarna.
Han har ingen, visar ingen respekt för mig. Jag har ingen makt över honom. Vad vill du att jag ska göra? Skicka ut honom på gatan med Charlie och luren? Nej, det fick vi noga förra gången. Det där är inte jag någonting med att göra med. Nej. Om inte det hade hänt så hade du aldrig lagt märke till pojken. Och att det var just han du letade efter. Ja, jag fick han i alla fall tillbaka med flickans hjälp. Men nu börjar hon bli svag för honom. Tror att hon är någon jävla morsa eller någonting. Men får han försvinna då? Nej, sånt pysslar vi inte med här. Du vill att han ska göra till tjuv. Ja, det kan jag väl fixa om han kommer tillbaka. Men om han är... Ja, vilket han förmodligen inte är. Alltså det spelar ingen roll vad han är det. Jag bryr mig inte. Vad var det där? Vadå? Jag tyckte så en kvinna försvinner härifrån. Nej, här finns bara du och jag. Hela den här historien tär på oss båda. Gå hem och sova så att du mår bättre imorgon. Jag kan gå på el. Äh! Det är alltihop! Thank you.
sin gamla mor. Åh, vad gör mig gott att se dig. Mor ser pigg och kry ut. Rose, lika vacker som alltid. Ja, du känner ju doktorn. Doktor Dosfern, det var länge sedan. Smakar lite med tid i bokstaden. Lika illa. Kan du ge det på Harry? Harry, du kommer precis som på beställning. Beställning? Jag har en advokat som kan gå i bot för pojken. Det kan ju inte bli så mycket bättre. Ja, nu förstår jag inte riktigt vad du menar. Det är så här att jag har varit och tittat tillsammans med polisen. Jag kunde konstatera på en gång att Giles omöjligt kunde vara säker på vem han sköt. När tjuvarna kom var det mörkt, eller hur? Ja, det var mitt i natten. Ja, de hade ju bara ficklampa att lysa sig med. Så de sköt och tjuvarna sprang. Jag kan inte i min bild, alltså fantasi, föreställa mig att de kan ge något bevis på vad ens ålder de sköt. Ja, fortsätt. Ja, polisen har inte heller nog med bevis. Så ifall det helt plötsligt kommer en advokat och går igång till pojken, så avskrivs fallet säkert till att kvitt. Du är ett geni, jag vet. Men vad är det som pågår? Vad är det som har hänt? Polisen? Nej, men vad är det? Harry! Och hälsa! Stämmer en del i rättssalen. Här i huset är det jag som är domare. Kom nu så tar vi en kopp kaffe så förklarar vi allt. Låter bra det. Oh,
ledsen ut. Ja, hade jag det. Ja, jag kommer att sakna honom. Jag också. Ja, och innan han reste så berättade han att jag hittat mannen som tog hand om dig, Brandon. Och vi har inte efter honom så att han borde nog vara här när som helst. Det måste jag tala om för mig, Elin. Vi kommer det. Snart. Gör det. Hallå? Ja! Brandon, Rode. Precis, och det är du som är Rose. Ja. Det här är min gode vän, Grimwick. Trevligt. Kanske det kan bli. Jag kommer utan tvekan att göra dig förvånad, Brandon. Du visade en gång stor godhet mot en vän till mig. Och jag är säker på att du är intresserad av att få höra ifrån honom. Ja, kanske det. Det beror ju på vad du talar om. Ja, han heter Oliver Twist. Min bästa fröken gör mig den känslan att helt och hållet utelämna hans namn på min närvaro. Ja. Och ändå, jag kan nog sätta mig i skruvigt handfast en gång som jag riktigt slugger. Ja, historien om Oliver är lång och kantad med hemskheter. Men det enda som har tryckt honom de senaste veckorna är att han inte fått träffa er, sin välgörare. Och fått berätta vad som hände den där gången när han skulle gå och köpa mjölk. Ja, men var är pojken då? Ja, han är här! Oliver! Hej, Brando. Jag har haft så dåligt samvete sen jag skulle gå och köpa mjölk. När jag kom ut på gatan så blev jag kidnappad. Jag kunde ingenting göra! Ja, vad är du säger? Ja, strunt i det nu. Du är ju pigg och kring nu i alla fall. Fröken Rose, går det bra att jag tar med Oliver på promenad här så jag kan få höra exakt vad som har hänt under den senaste veckan? Ja, det går bra. Följ med Oliver. Och du med mig. Nej. Sätt mitt huvud i kant på att det ligger en massa bananskal på marken. Jag står säkert bara väntar på att få fördärva mitt andra ben. Ja, för övrigt så tog jag promenad igår. En halvtimmes promenad extra skulle du inte dö av direkt. Följ med! Jag får väl offra mig då. Det var den skott sin egen bror, sa han.
sin egen bror. Ja, det är helt sjukt. Jag måste gå nu, jag måste tillbaka innan de saknar mig. Ja, vänta lite. Varför vill du gå tillbaka till människor som kanske dödar dig? Om jag ropar på en man här i rummet bredvid så är du säkerhet inom 10 minuter. Nej. Nej, ingen går säkert för Bill Sykes. Han dödade bara för skojs skull. Det var förresten han som gjorde inbrottet här. Sen dess har han legat lågt på några säkra ställen. In i stan. Men nu har han tydligen börjat röra på sig igen. Och du kan inte hjälpa mig, men jag kan försöka rädda Oliver. Ja. Det är för han skulle vara här. Men jag måste gå nu. Men var kan jag hitta dig om du skulle behövas? Jag bär i sönder med den 11 på avgivet sen på bron. Ja, tack! Vart är ni på väg? Vi ska ta in på hotell.
Ja, det kostar lite grann, men det har man väl råd med om man snor ett kreditkort då och då. Det var inte jag som sa det, det var hon. Ja, det spelar ingen roll. Det var tur att det var bara jag som hörde. Jag är likadant själv. Likadant? Jag är i affären, min herre, affärer. Jaha, i affären. Ja, jag visst. Men varför skulle du ta pengar på ett dyrt hotell? Ni kan föra med mig och kanske tjäna lite macka också. Ni får hälften av allting du och din kvinna drar in. Och tobak och sprit är gratis. Ja, men det låter som en överenskommelse, mister. Fagin. Mitt namn är Morris Bolter och det här är min fru Charlotte. Vad vill du att vi ska göra? Ja, det första ni ska göra är att ni ska hålla ett öga på en tjej som heter Nancy. Hon har börjat bli lite olydig. Och jag vill att ni rapporterar till mig vem hon träffar, vart hon gör det och när hon gör det. Är det uppfattat? Ja. Perfekt. För med mig så ska vi komma in och hus och få oss dricka. Det är ju kallt. Så att avslöja sin hemlighet, hur det nu ska gå till. Om man vägrar tala eller visar sig omöjlig att få tag på, då måste du ge oss Fagin. Fagin? Ja, det finns ingen som jag hatar så mycket som honom, men jag kan inte lämna ut honom. Det går inte. Varför inte? Jag kan inte tjalla på någon som kunnat skvallra på mig. Nej, så gör man inte. Då får du ge oss Monks. Så kan jag ta hand om honom. Och han tjallar på de andra då? Jag lovar att vi håller tyst i så fall. Bara sanningen kommer fram så kommer alla att gå fria. Om du inte får veta sanningen. Då kommer den där Fagin att ställa sig inför rätta. Vare sig du vill det eller inte. Ja, ni kommer också. Han brukar finnas på en krog nere på stan. Källan heter den. Han är lång och smal. Smygande gång. Så han inkomna ögon också. Märke på halsen. Som efter ett brännsår? Ja, vet du vem det är? Kanske. Jag vet inte riktigt. Många människor är lika. Vi får väl se. Jag uppskattar er hjälp alldeles så långt. Om det fanns någonting vi kunde göra som för att kunna ge någon slags ersättning eller ja, vad som helst. Ja, ni får inte tro att jag gör det för pengar. Men det kunde vara bra om jag kunde få lite grann, så att jag kunde säga att jag jobbar. Absolut, absolut. Ta det här. Ja, tack. Var försiktig! Tack en gång för din hjälp. Ja, du min Rose. Nu blev det hela plötsligt väldigt intressant. Fagin, jag har någonting jag måste berätta om Nancy. Yeah.
Nancy! Vad i helvete är det någonstans? Nancy! Var är din jävla slyna? Hej, Bill! Vad gör du för så här? Jävlar. Nej! Här, jag jobbar! Här är rösten! $500 Du har kallat på oss för 500 spänn. Nej, jag har inte kört. Yes, du har. Nej, jag har inte. Aj! Låt mig vara! Låt mig vara! Släpp! Aj! Kom och köp tidningar! Som kvinna brutalt mördade sig mot en äldre ihet! Kom och köp! Jag skulle vilja sköta det här samtalet mellan fyra ögon. Men om ni skulle kunna vänta lite längre ner på gatan, ifall han försöker flytäcka. Behövs ett snyggt upp för en fars bästa vän. Det är just på grund av att jag var en fars bästa vän som jag känner mig böjd till att behandla er mild. Jag är glad att ni inte längre använder er ert riktiga namn. Vad vill ni egentligen? Ni har en bror, eller hur? Jag har ingen bror. Det vet ni mycket väl själv. Ja, jag vet att ert barn tvingade sig i ett kärlekslöst äktenskap och fick dig. Men han stod inte ut särskilt länge med det livet. Han valde att flytta till en annan stad, där han skaffade sig nya vänner. Och en av de här vännerna, han är en 19-årig flicka och ett 3-års barn. Och vad har jag med det här att göra? Ert barn blev förälskad i 19-åringen. Och hon blev gravid. Er berättelse är lång. Den tröttar ut mig. När ert barn omkom i en bilolycka så såg din mor till att hon fick tag i hans testamente. Hon såg där att det stod om ett barn som hade fötts utanför äktenskapet. Så hon valde att förstöra det. För att se till att hela förmögenheten tillföll henne. Det där är aldrig hört talas om. En dag kastades ett sjukt barn framför mina fötter. Mer av en högre makt än av slumpen. Som sagt, det tröttar ut mig. Det är meningslöst att neka. Jag ska visa att ni vet mer än så. Ni kan inte bevisa någonting.
Ni grundade bevisning på en dålig kludd av en man och en pojkslyngel. Ni vet inte ens haft något barn. Inte ens det vet ni. Ha! Ja, jag visste det inte, det medger jag. Men nu vet jag. Och jag vet även att du har kontaktat folk på barnhemmet som Oliver växte upp i och kommit över bevis på hans födelse. Dessa bevis pantsatte du. Och sånt går alltid att få tag på. Du är en feg ljusling som håller rådslag med tjuvar. Din enda chans att klara dig undan är att underteckna en skriftlig bekännelse. Nå, hur gör du? Okej. Grimwig! Lossberg! Grimwig, för undan det här avskummet ur min åsyn och se till att han undertecknar den här bekännelsen. Lossberg! Något nytt om dig? Jag höjer den här belöningen med det dubbla. Imorgon kväll vill jag ha alla inblandade i den här affären samlade hemma hos mig. Kan du ordna det? Samlade så kan vi äntligen börja. Men först så måste vi klarlägga en sak. Grimwig! Oliver! Den här mannen är din bror. Min bror? Son till min goda vän. Sant, eller hur? Ja. Det är deras skitunge. Välj dig nog! Du har inte den positionen att du kan förolämpa vem som helst nu. Jag kan inte höra på det här. Finns det inga muffins? Jo visst, det finns i köket. Det är bara att gå och hämta. Ja, då gör jag det. Oliver växte upp i barnhem, eller hur? Allting står i pappret för undertecknat. Jag ställer en fråga jag vill. Och du svarar. Fanns det något mer än testamentet som din mor kom över? Ett brev. Adresserat till Olivers mor. Vad stod det i brevet? Det förklarade att han hade rest och att han skulle komma åt för att hämta henne. Strax innan er far omkom i bilolyckan så lämnade han ett brev till mig som endast fick öppnas efter hans död. Det visade sig vara en kopia av testamentet. Det förklarade att hans förmögenhet skulle delas upp mellan dig, Oliver och Olivers mor. Med ett undantag. Om Oliver innan han fyllt 16 år utfört någon brottslig handling så skulle hela förmögenheten tillfalla dig. Och det är därför du har jobbat så hårt för att få honom till tjuv. Det andra barnet som jag talade om tidigare togs om hand av en viss fru Mayne. Oliver, Rose är din moster. Jag hoppas klarläggandet blir till belåtenhet. Jag kommer aldrig kalla dig moster. Nej, du skulle bara våga. En av dina medbrottslingar, Big, sitter just nu i fängelse. Men du har även haft fler medbrottslingar, inte sant? Grimwig! Alltså dessa som ni köpte medaljongen av? Ja. Nej, jag har inte sett någon förut. Vi har inte sett någon medaljong heller. Men nu är det tyst. Och jag hoppas verkligen att här inte kommer påverka mitt arbete. Det kommer det med all säkerhet att göra. Nu när vi till slut har lagt fram all sorg och elände som har klarlagt Olivers historia
så finns det faktiskt bara en sak kvar. Ringwick! Vad tusan här är skämt att jag skulle inte kunna sätta mitt huvud i pann på att du aldrig skulle sluta prata. Men innan du gör det du ber mig om, så ska jag bara mig vara först på att kyssa bruden. Va? Ja, Harry! Nu får du komma in och ta över. Say it to me.